Jag blev just utslängd från ett rymdskepp och vad ska jag göra nu? Det enda jag kan göra är att sväva här och se glad ut. För jag gjorde mitt bästa och kände mig faktiskt ganska trygg. De andra i besättningen tror att jag har varit stygg. Men jag drog mitt kort och löste elen fort innan jag slängde lite skräp. Kollade kamerorna efter busar, sedan satt jag kring med en jävel innan jag sprang iväg. Och jag gjorde mitt bästa för att alla skulle ha det bra. Men de andra i besättningen tror att mördaren är jag. Men där har de fel, för det var inte jag. Jag är den snällaste astronauten i stan. Jag kan ta hand om dig, det är bara komma hit så kan jag döda dig. Din sätt i hit. Ja, jag sprang runt ett tag och sedan lite till, för att du verkar aldrig vara still. Men det gör ingenting, för mitt i allt mitt spring så var det någon som saboterar någonting. Och när alla sprang åt Gotland så hann du inte riktigt med. Ja, det var riktigt synd att jag behövde mörda dig med.